är vi live! Yes! Det är jul igen! Det är jul igen! Och den varar ibland hela vägen fram till påska enligt rykten. Ibland! Det är jag som är Jonas, det är du som är Athena. Jajamän! Och det här är Coke TV:s julshow. Vi sänder live här på vår kanal. Och vi har massa skojigt in store for you guys idag. Yes. Och massa härliga gäster! Och ni känner ju säkert igen de här stjärnorna, för de har ju faktiskt varit med i Coke TV. Och när de var med så såg det faktiskt ut så här. Vi har en vinna på väg. 2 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
göra. Det är vi alla ganska vana vid att kunna göra. Ska vi träna på vår stillbildsmin ifall det blir still? Okej. Okay. Hur mår ni allihopa? Mår ni bra eller? Ja, jättebra. Är det någon som har gjort någonting juligt än? Jag gjorde pepparkakshus igår. Släppte julgranen igår. Och hur såg den ut då? Pepparkakshuset och julgranen? Hus. Men hur dekorerade du liksom? Med kristyr och godis. Som ett klassiskt pepparkakshus. Gjorde du det från scratch eller var det Lisa färdigt? Köpt. Det är det. Väldigt tråkigt pepparkakshus. Alltså jag har ju gjort det from scratch en gång i mitt liv. Jag gör aldrig om det. Det var liksom alldeles för bökigt. Jag kan säga så här, jag har aldrig gjort ett pepparkakshus. Inte? Nej, jag har inte växt upp med pepparkakshus. Inte jag heller. Nej, liksom, vad brukar du göra istället då? Blasphemy! Inte jättemycket ännu. Vi hade inte jättemycket så här traditioner på det sättet. Men vad gjorde ni? Ni bakade lussekatter eller dansade ut granen? Nej. Nej, det gjorde faktiskt inte vi heller. Dansar någon runt? Nej, men jag brukade dansa runt. Jag tror det. Jag tror man gör det, va? Det gjorde jag. Men gör man det? Det stod ju alltid ett hörn. Men jag tror att det är min judisk tradition. Vänta, nu, det här är väldigt intressant. Det här är typ två olika personer, tror jag, när det är jul. Alltså familjer. Antingen så har man granen i ett hörn. Och då kan man inte dansa runt den. Eller så har man den liksom som en pjäs mitt i rummet. Och här var det ju hörnmänniskor. Ja, hörn. Hörn blir snyggt. Det blir en fin inredning. Och så fyller man bara med julklappar sig upp till liksom toppen. Men jag tänker så här, beror inte det ganska mycket på planlösning? Kan man det? Vad har ni för lägenheter? Nej. Men Noah, du berättade att du har dekorerat din gran. Ja. Och vad har du ställt den? I mitten eller i ett hörn? I ett hörn. Okej, perfekt. Ja. Är det plastgran eller en riktig gran? Jag har en plastgran i mitt rum. Sen så köpte mamma en riktig gran som är i vardagsrummet. Wow, två granar. Plus poäng. Dubbelt upp. Ja. Wow. Fantastiskt. Vi har ju lite olika aktiviteter vi ska pyssla med här idag. Mm. Och självklart, som ni kanske förstår, så kommer det vara ett slags jultema på allting. Mm. Shocker. Vi kommer bland annat, några av oss kommer hoppa till en liten station här borta. Vi kommer julpyssla lite. Det kommer bli mysigt. Vilka var det som var sugna på det? Ja, det var jag. Det är vi. Elitgänget ska hoppa dit och göra den grejen. Tack för att ni stannar hos mig här i soffan. Ja, vi ska faktiskt rimma här i soffan. Mm. Vi ska rimstuga, ja. Jag har ju förberett ett rim. Du har förberett ett rim redan? Om Coke TV. Du har gjort det? Ja, men gud vad roligt. Oj, stort här. Men jag hade ju tid i taxin alltså. Och vad liksom, är det en limerick? Nej, den är kort. Du kan få höra den nu om du vill. Ja, men jag tycker det. Du måste ta fram, nu blir jag så nervös här. Det är ju leveransen. Du har bra berättarröst för det här. Du har bra ljus, djup röst. Ja, men man måste komma ner i varv här alltså. Och jag har inköpslista också. Ska jag köra? Ja, jag kör. Det kommer tejpa fram en preview på en juldikt, höll jag på att säga. Denna dagen är det Coke TV. Allt mer glad jag blivit. Mysiga stunder högt i skyn. Kände mig som coolaste killen i byn. Sen stack vi till Kroatien. Dit jag tack, jag kan åka igen. Med Spassy och Tapes får hitta på kul grejs. Tack så mycket att jag fått vara med. Nu tomtegröt som ska ätas med sked. God jul! Wow! Ah, vad vackert! Snyggt! Ah, tack! Åh, så gulligt! Kom du på den där nu, eller?
Ja, alltså jag, lite tidigare då. Jag tyckte att det fanns en del norrländska influenser. Det var i byn, det var lite såna sådana grejer. Det tycker jag alltid är härligt med dig, Tobias, när du får... Ja, men det är bra. Lite sånt. Är det någon annan som har liksom erfarenhet av rim? Det känns som Hampus är en rimmare. Men jag rimmar en del. Ah. Det gör, men nu känner jag mig underläge här. Han fick ändå pluspoäng här nu. Jag tycker att det är lite fjäsk för produktionen. Men vad ska man tänka på då om du vill få till ett bra rim? Och få till det snabbt? Att det ska rimma. Ja, men det förutom bra. Det. Men frågan är ju, ska man avslöja julklappen eller inte? Inte. Nej, man ska hinta om dem, känner jag. Annars är det inte lika kul. Man ska absolut inte göra det här, det tycker jag inte jag i alla fall. Att man så här lämnar sista raden öppen och där kan man insert. Nej, det är, det är för enkelt. Det är för enkelt. Okay, jag det handlar om leverans, tror jag. Ja, men det tror jag också. Mm. Om du skulle få rimma om till exempel en kapsyl, hur hade du rimmat då? På leverans. Ja, men jag vet att du klarar det. Men okej, vi säger så här, vi återkommer när vi har kommit en stund och då ska jag leverera det bästa rimmet på kapsylen i någonsin sett. Det kan jag lova. Mm. Vilken dålig räddning verkligen. Men jättebra räddning, det är klassisk produktionsräddning. Ja, men då förväntar jag mig verkligen att det lovar jag. Kapsylrim sen. Alltså, ni som är där hemma nu och tittar på det här, det är också, vi har också en liten tävling just för er. Som är väldigt rolig. Och där uppe på väggen, om vi kan få en kamera på det, så har vi en Coca-Cola jersey. Jättefin! Som alla mysisar i den här soffan har signat. Och den här kan man ju då vinna. Och det man gör för att vara med i tävlingen, det är att man prenumererar på kanalen. Och sen delar man med sig i kommentarerna här nere. Bästa julminne. Bästa julminne, exakt. Jajamän. Och då är man med i tävlingen om att vinna den där exklusiva jerseyn. Och den vill man ju ha. Ja. Det känns right? Som att det finns riktigt bra minnen där ute. Alltså, men det finns inget bättre sätt att komma i julstämningen och höra om folks minnen, eller hur? Nej. Har du något bra att göra? Ja, inte så jättemycket juicy om jag ska vara helt ärlig. Det är mycket så här, det är högljutt på julafton hos oss och det har det alltid varit. Det är alltid någon som blir osams eller så är det någonting som händer. Väldigt mycket drama, väldigt mycket reality. Gud, jag vill typ så se det. Kan vi få kameror på det nästa? Men det är kul, alltså det är en del av julen. Känner inte ni också att det blir mycket drama under julen? Nej. Det känns stressigt. Ja, men det är det. Mm. Det är så här, någon är stressad, sen går man dit och bara, mamma, kan jag få en pepparkaka? Så bara, håll käft, jag är stressad! Men jag tycker också att jag har så här bittersweet memory som är väldigt nice. Alltså jag kommer ihåg till exempel när jag såg vem det var som var tomten en jul. Och det är ett jättefint minne. Alltså jag minns att de blir så alldeles varm. Bara, ja, och kommer ihåg vilka presenter jag fick. Och jag kommer ihåg att det var en jättebra julafton. Vem var det? Det var grannen. Nej, det var det. Klyschigt nog. Blev du inte besviken, helt ärligt? Nej, jag blev nog rätt glad. För jag kände ju grannen och tomten var ju rätt läskig innan. Så det blev liksom tryggt på något sätt. Och det är ännu jobbigare om grannen också var läskig. Ja, det hade varit jättejobbigt. Trodde ni ens på tomten när du var yngre? Ja, jag trodde länge. Hallå? Ja. Ja. Ja, men tomten är ju en del av julen och apropå julen, något som är väldigt, väldigt, väldigt typiskt för julen är ju julvärd. Ja. Eller hur? Mm. Det är ju supermysigt. Tända ljuset, presentera julen för Sverige. Ja, men exakt. Och ni som sitter här, ni har ju faktiskt varit med och tävlat om vem som blir den bästa julvärden. Åh, herregud. Och hur det avgörs är ju upp till dig som tittar. För du kan ju faktiskt rösta på vem du tycker blev den bästa julvärden. För ni spelade in en liten snutt, eller hur? Mm. Hur kändes det förresten? Var det kul? Blandade reaktioner. Jag tycker att vi tar och tittar på hur det såg ut. Hej allihopa, nu tänkte jag berätta för er vad julen är för mig. Julen för mig är en riktig mysfaktor. Jag kommer äta god mat, hänga med min familj, med mina hästar. Jag kommer ta hand om mina nära och kära lite extra och det tycker jag att ni också ska göra. Med det sagt så vill jag tända det här ljuset för er. Jag ska bara sätta en tändsticka och det fick jag. Om ljuset tänt så vill jag bara önska er en riktigt, riktigt god jul och ta hand om andra. Hej allihopa. Nu är det så att julen alldeles strax är här. Och det är en väldigt speciell årstid. Kanske för dig och för mig. Men det är också så att världen har blivit väldigt flyktig. Det är snabba tekniker och det är ganska oroligt där ute i världen. Så då finns det väl ingen bättre årstid än julen för att ta hand om varandra. Jag tycker vi tänder det här ljuset och så ser vi till att vara riktigt snälla mot varandra i år. Den där funkar inte, så jag måste ta en ny tändsticka.
Så. God jul från mig. Välkomna. Mitt namn är Hampus Hedström och i år ska jag sitta här och ge er julmysigheten. Det går ut på mörk whiskyröst, låta som en gammal gubbe. Och julen handlar ju om att få. Folk säger att det handlar om att ge, men om alla ger, vem ska då få? Så det budskapet vill jag sprida till alla er ute, att det handlar om att få på jul. För annars kan inte folk ge. Och med detta och denna mörka röst så ska jag göra traditionen att skaka på händerna samtidigt som man ska tända ljuset. För ni där hemma sitter ännu i stugorna, som de alltid säger, trots att det egentligen är en lägenhet i Vasastan. God jul på er alla. Hello och god kväll. Här sitter jag i julestugan tillsammans med mina små snögubbar på huvudet. Vi är här idag för att tända ljuset för att nu är det snart jul. Det doftar lussebullar och pepparkakor överallt, men nu tycker jag att det är dags att vi tänder ljuset. Nej, det gick inte. God jul. Hallå på er allihopa där hemma i tv-sofforna, i bilarna som sitter och lyssnar på mig nu, i familjemyset helt enkelt. Jag är här i år för att tända ljuset och hälsa er välkomna till ännu en jul här med oss. Jag kan ju berätta det att när jag var liten så sa ju min mamma, jag kommer inte riktigt ihåg vad hon sa för jag hade mycket bättre saker för mig, jag lyssnade på mamma va? Men ja, jag ska tända det här ljuset som vi alla sitter och väntar på. Och har ju då, jag har gjort julnaglar här då, så det är inte jättelätt att gräva i den här. Kastar vi bort den också. Ja! Säger jag, från oss alla, till er alla, en riktigt god jul. Hej på er! Julen är här, äntligen! Som vi har väntat från 1 december till nu den 24. Är det inte underbart? Ja, hur är julen då för alla? Det är ju lite personligt. För mig handlar det faktiskt inte bara om julklappar. Det handlar också om glädje, fira med släkt och bara mysa på juldagen. Men för andra så är det mer om kanske presenter eller och vissa firar inte jul alls. Men nu är det ju faktiskt jul och det är väldigt kul. Ja, hörde ni det rimmet också? Man kan rimma lite också. Det är också väldigt klassiskt på julafton. Vi ska ju då tända det här vackra ljuset som vi brukar göra när det är julafton. Då tänder man ju mycket fina ljus. Ja, otroligt är det. Oj, ska vi se hur det går här. Perfekt. God jul på er och gott nytt år. Välkomna tillbaka hörni. Till det som är live. Och det är därför det kommer vara lite edgy, det kommer vara lite rough. Men till slut så kommer vi hamna i hamn. Nu sitter jag här vid pysselbordet. Mm-hmm. Hur känner ni er? Är ni pyssliga? Ja, det ska bli kul att fingra så här lite över alla grejer. Ja, och det vi såg precis, det var ju era små bidrag kan man väl kalla det till liksom att bli de här bästa julvärdena ever. Och det ni kan göra nu är att ni kan gå ner i beskrivningen, där finns det en länk som man klickar på. Och så kan man rösta på den man tyckte var sin favorit. Och sen i slutet av sändningen kommer någon av er vinna det här extremt coola priset som ingen vet vad det är. Men det är ett väldigt stort paket. Jag vet inte om vi har någon kamera på det just nu. Men om vi har det så kommer ni se det då. Nu måste vi delegera ut lite pyssel hörni. Mm. Är det någon som är sugen och manad på någonting speciellt? Vi måste, jag, någon måste göra det här. Jag måste gå igenom vad som finns här. Det här är någon slags, jag vet inte vad, extra jullykta. Extra. Visa upp den för kameran. Där har nej men gud, så här ser den ut. Alltså det är ju 32 steg och så ska det se ut som en jag vet inte vad här till slut. Det är någon jättefin liten lykta. Det är som Halloween möter jul nästan. Typ. Okej, och du sätter igång med det. Är det någon som kan göra pepparkakshuset? Jag vill göra det. Bra, men får vi något lim till det eller sådär? Lim? Ja, du vill kunna äta den. Här, kolla. Glasyr. Ja, precis. Eller vad heter det? Åh, herre min gud. Det är väl
Men bara limma gjorde. Och jag skulle jättegärna vilja ha lite såna här på. För de luktar lakrits. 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 Säger ni? Lakrits. Jag är alltid, när jag är i Skåne, då säger de lakrits allihopa. Lakrits. Lakrits, eller hur? Nej, okej, men nu kör jag. Sen jag flyttar till Stockholm för att säga lakrits. All right. Men innan säger jag lakrits. Oj, du tappar dig själv när du är här. Ja, jävla jag. Vad är det du ska göra, Nelly? Jag ska göra en krans. Det kommer vara en krans. Ja, men vad ska du ha runt? Vad har vi för grejer? Nej, men alltså inte en krans. Men en sån krans som man sätter på dörren typ. Ja, just fast det. Fast inte är en krans. Alla mina grannar har såna hemma och de luktar jättegott. Ja, det gör jag inte den här. Nej, okej. Okay. Det kommer vara men det kommer bli artificial. Det här tror jag också är bra för dig faktiskt. Ja, kuler. Men jag vet inte riktigt vad jag ska för tema. Jag har ju problem här. Vad är problemet? Det här är problemet. Ja, men du får ta hjälp av din sister in arms. Men det här står att man ska ha en sked. Förstår du? Sked? Jag ser ingen sked. Kan vi få en sked då? Vi kanske kan hitta en sked där. Vi har ju lite här, lite sånt. Finns det? Där finns en sked, bra. Gud vad nice. Eller du får vara lite gear-ansvarig där. Men, och sen vad ska du göra? Jag kommer vara lite administrativ och sen kommer jag hjälpa dig med det här, tror jag. För det tycker jag verkar roligt. Och resten tror jag att jag är dålig på. Jag gjorde såna här nejlikor-apelsiner hemma. Och de ruttnade efter en dag. Och så var det en massa bananflugor på dem. Så jag vet inte hur man... Hur löser man det liksom? Ja, varför blir det så? Det är ingen som har gjort det, som har erfarenhet? Nej, jag ingen i andra soffan som vet hur man löser nejlikor? Alltså, jag tror jag aldrig någonsin har gjort det. Det är bara trycker med tummen. Jo, men den ruttnade så snabbt. Jag vet, den möglade ju. Ja. Vadå, på en sekund? Ja, men typ dag två så är det bananflugor. Det var den här morgonen. Sånt. Kanske var din andra dejt. Det var säsong för bananflugor kanske. Taskigt att göra, det är jul. Vi ska vara snälla mot varandra. Ja, men jul är kul! Ja, det gräva ur hela det där gick jättebra. Det här gick ju jättebra. Gud vad bra. Hörrni, ni som tittar, bara som ni vet också, vi kommer ju ha lite pyssel här och sen kommer vi ha ett rim där. Och om ni har någon julklapp eller så, som ni vet att ni ska ge till kanske en farbror eller moster eller någonting, så kan ni skriva det i chatten och skriva vilken julklapp och att ni behöver ett rim till det. Så kommer Athena en crew att liksom spåna fram ett fett julrim till just er. Så skriv i chatten så kan vi prata med er, det är det som är grejen med live. Man kan snacka live. Ja, har ni varit mycket live förresten? Nej, jag brukar mest klippa det jag säger. Ja. Så det är lite liksom... Jag har faktiskt aldrig någonsin varit live på min YouTube-kanal. Never ever. Eller på Instagram. Aldrig. Men det känns som att det måste man väl vara? Ja, man men när livea gör jag på typ så här... innan höll jag på med Periscope och nu gör jag på Musical.ly typ. Jag live inte jättemycket min grej. Ni, nej, men jag får panik. Typ som pyssel, är inte det någonting man skulle kunna göra? Eller vad är paniken? Vad kommer den ifrån? Nej, men det, jag vet inte. Det är bara så här, nu ska jag sitta här och försöka underhålla folk hela tiden. Ja. Och det är så här, jag får liksom prestationsångest. Och bara... Jag tror att man får lite paniken över att det är inte så kul när folk går ut. Det är ju inte jätteroligt. Om man har typ så här, jättemånga sitter och kollar. Och så ser man bara att folk bara... Ja, det droppar och mamma bara... Nej, men då är man ju tråkig. Det är verkligen att du är tråkig just nu. Men det är det som är hemlighet. Jag vet inte, ni känner det. Spice rap eller någonting. Jag känner ju att jag är tråkig, men jag kan redigera så det blir typ kul. Men du streamar väl mycket? Ja, jag vet. Du är väl van? Men sen gör ju streamen inte roligare på YouTube, tror jag. Hoppas jag i alla fall, jag vet inte. Är någon som är sugen på det här? Jag kan ta lite klyfta medan vi pysslar vidare. Ja. Mm. Jag tycker att det här är så gott. Det här är så juligt för mig. Ja, men det här luktar ju. Mm, ta lite. Jag har fått medan höra jag att man mumsar, ska typ torka till dem, va? Du torkar den. Och jag mumsar. Och så länge kan vi skicka över till rimstugan och se om ni har något på G. Det skrivs för fullt där borta, säger jag. Ja, tack för att du skickade den julkulan till mig. Mm. Jag var tvungen att dra här kommer en klyfta också, igen. Tackar! Nej. Kan jag så bra gick det! Nära. Och här verkar det gå väldigt bra med rimmen. Jag ser att du har skrivit flera sidor, Hampus. Jag var rimma på flaggstång. Och hur går det för dig, Moa? Du har skrivit en mening. Jag har skrivit en mening, ja. Är det en jättebra mening? Kan du läsa meningen du har skrivit? I en fantasivärld du är. I en fantasivärld du är. Det är en bra du början. Du gör mig alldeles kär. Ja, men där! Du ser, du har en romantiker. Men är ni duktiga på att rimma? Nej. Det känns så hemskt att säga att man är duktig, men jag tycker ju lite i hemlighet att jag är. Ja, jag skulle anse att jag är okej. Okay. Jag skrev en jullåt nyligen och den skulle jag rimma mycket i. Jag använder mycket så här rimlexikon.se, men ja, lite så här, men det skulle rimma allting. Men vänta nu, backa bandet, du har skrivit en jullåt. Ja, men jag vet. Vad är det för jullåt? Är jätteotippat, men jag tänkte så här, okej, okay, vad gör man på julen? Man äter mat. Ja. Och veganer är ett helt ämne. Och då tänkte jag, vad äter de på jul? Det är svårt. Det finns ju ingenting på det klassiska julbordet. De kan inte ens äta brunsås, liksom. För det är smör i. Det liksom, finns ju ingenting. Så då gjorde jag en låt om hur det är om de stackars veganerna på jul.
Och hur, kan du köra lite snutt från den? Absolut inte. Det är därför autotune finns, förstår du. Men den är väl trevlig. Absolut. Så men gud, vad roligt. Den är rim. Den måste jag lyssna på. Ja, det får du göra. Den måste du som tittar också lyssna på. Jag lovade ju dig kapsyl. Ja, kapsyl. Just okay. Det. Hur låter det? Kapsyl låter så här. Vi kan väl ta den då. Mm. Detta är en liten sak. Funkar nästan som ett tak. För med denna håller vi bubblorna inne. Kanske även kan skapa ett minne. Välj den dryck du behagar mest. Men vi alla vet att Coke är bäst. Oh. Wow! Alltså, jag fick in luckan. Ja. Får jag kolla sparka mig? Du förtjänar den här platsen. Ja. Oj, det där rimmade! Ja, du ser. Mm. Ja, nu har vi kommit. Och apropå rim, vi har faktiskt fått in ett rim från en tittare. Vi har fått från Alva som vill, som ska ge bort en fluga. Okay. Och jag tror att Hampus har hunnit rimma och jag har hunnit rimma på det också. Jag vet inte hur... Jag har inte kört just den julklappen. Nej, okay. Nej, jag har bara, du har bara hittat på jag några, hittade alltså. På andra. Men jag har försökt här till Alva. Alltså. Ja. Så Alva bad dig rimma på precis, fluga? Ja, precis. Fluga, alltså en bow tie. Ja, exakt. Och då, så då har jag spelat lite på det, att det är en fluga liksom. Mm. Vi testar. Ja. När du vill vara fin... Något som är riktigt clean. Hoppas du ej känner dig tvingad. En liten sån här bevingad. Jag lovar den biter ej. För du är min bästa dejt. Oh. Dejt. Jag gillar att du tog ut på det sista. Ja. Man får till rimmet. Man får, man kan, Alva kanske får putsa till det där slutet. Tänker jag. Alltså. Men det kanske är en början där. Tvingad och bevingad är ju fluga. Liksom. Hoppas att Alva tyckte att det där var godkänt. Men jag tror nog det. Men Moa, du säger att du inte är så jättebra på rim. Nej. Hur kan hon bli bättre? Kan någon av er ge tips? Men det är ju små orden. Det är ju så här, så blir nå, tak blir sak. Det är de där. Man ska inte, det är jättesvårt att rymma på just lättare, fluga. Det är lättare att kanske tänka bara att du vill komma fram till något. Och så tar du bara ta ett ord som är lätt att rimma på. Något med, ja, med A i slutet till exempel. Och så bygger du upp din mening kring det. Alltså. Ja. Så här. Och då kan du, sen så kan du när du har tränat då kanske kan lira lite mer. Du har tränat alltså. Kommer upp på min nivå så ja, kan man ju... Alltså jag är Eminem. Bli rimmästare då. Du är ju låtar och grejer nu så det, ja, men det är svårt att konkurrera jag sa det som en... Ja. Vi har fått ett till rim tydligen här, ska vi se, som har blivit skickats till min telefon. Mm. Spännande, ska vi se om det har kommit fram här. Mm. Tyvärr så har det inte kommit fram något rim. Inte. Nej. Jag håller på och försöker här och rimma på. Falskt alarm. Vad rimmar du på? Jag försöker rimma på tv-spel. Tv-spel är kul. Det är jag försöker på också. Vad har du börjat på då? Jo men... Här! Nu hittar jag det. Nej, okej. Okay. Då står det så här. Johan Sigge, rim, VR-glasögon. Ja men det. Det har jag på. Det har jag på. Och så har vi fler. Moa, du kan få en. Claes. Eriksson skriver faktiskt rim med kaffebryggare. Det är bra. Ja, det... Jag har redan skrivit på VR-glasögon. Du har det? Ja, jag har det klart. Oj, du är ett steg före. Jag är snabb. Mm. Då ska vi se här vad det är. Ja. Du ska också få en tips. Timjan skriver necessär. Mm. Ja. Fast den känns inte så svår. Det är viktigt. Det är mycket saker än necessär. Necessär. Hur stavar man det? Här. Så säger. Det är det man på här. Ja. Mm. Okej, men alltså, det är, jag tror att det är bra. Då får jag fundera. Vad heter han? Var det Claes? Timjan. Nej, Timjan. Nu blandar jag ihop den. Timjan. Timjan. Glasögon. Ja, men fortsätt bolla lite på det och fundera vidare. Så ska vi se vad som händer där i pusselhörnan. Jag vet inte, varför säger jag alltid pusselhörnan? Pusshörnan. Pusshörnan. Du vill att vi ska pussas här borta. Ja, men lite grann. Jag har hittat en tomte-outfit. Den är lite budget. Det fanns ett skägg också. Är det någon som har sett skägget? Nej. Julia, vår lilla hustomte, har du skägget där bakom någonstans? Vi måste hitta skägget, det finns ett skägg till. Hur långt har vi kommit? Jag är ingen vidare designer på det viset, men man klistrar väl på lite godis. Mm. Det får väl bli gott helt enkelt. Det var inte riktigt skägget jag menar, men det här är också ett bra skägg. Det kan jag på mig. Oj, oj, oj. Oj, jävlar. Svettigt med den där. Det är redan lite varmt här i studion, så. Men det här kan bli bra. Vi har lite olika godisar på taket. Ja. Ska du börja våga jobba med lite så här innovativa grejer som kanske lite frukt på? Eller? Ja, det kan jag göra. Eller? För det kan ju också sätta lite snabbare bäst före datum så man äter det snabbare. Men vadå, det ska man stå alltså, till jul? Men jag tycker det är ett problem. Det är en fråga. Jo, för man gör ju inte det för att det smakar äckligt för att ha stått i en månad. Typ. Ja, men också så här, använder man inte typ limpistol och grejer? Mm. Eller nej, det är bara lata man människor? Man använder ju... Vet vad man använder? Vad heter det? Glasyr? Ja, och smält socker.
Ja, just det. Ja, för jag, de gånger jag har gjort backpackaxhus har jag bara så här limpistolat sönder den med allt. Okej. Okay. Så om man är hemma hos dig, ät inte pepparkakshuset. Nej, för det är nog precis. Inte så ätbart. Och kransen, how is that coming along? Ja, men alltså, du ser ju hur långt jag har kommit. Ja, men du är också med på festtåget. Det är bra att det ska vara lite Coca-Cola-logger och sådär. Det är härligt. Du säger, jag tänker först, sen gör jag. Nej, jag är tvärtom. Ja, jag är verkligen tvärtom också. Jag gör först, sen tänker jag. Och bara, oj, det här blev inte så nice. Eller så bara, full träff. Ja, jag trodde att jag tänkte först. Nej, jag är... Är det någonting som är applicerbart i era övriga liv också? Ja. Att inte tänka. Ja, men att då, om du är en gör först, tänk sen. Och Nelly är mer tänk först. Ja, gör först, sen. Tänk sen. Absolut, exakt. Ja. Nej, jag tänker först. Du tänker först. 100%. Ja, det är en av fem gånger. Vad skönt. Ja. Så dig skulle man nog vilja jobba med generellt. Och ha i så här olika projekt, medan kanske inte så much. jag känner väldigt mycket så här sympati, för jag är också lite så. Jag tror jag borde tänka lite innan ibland. Ja. Men, I don't know. Vi har fortfarande inte fått någon lösning på hur jag ska göra nejlikorapelsiner utan att de möglar. Men kan man inte så här... Bespruta dem? Ja, precis. Köp någon så här besprutningsmedel. Men alltså, era jullösningar är så himla toxic. Lång hållbarhetsskit. Det bara, kom igen nu. Det, liksom, det gör inget om man får liksom sjukdomar. Jättegärna. Nej, det ska vara fint. Du får nog ladda batterierna. Och du har pyntat ut din. Får jag hålla upp den där för kameran? Ja, men, nej, men gud. Den är fruktansvärd. Okay. Här. Nej. Har vi då en liten, vilken kamera har vi? Där. Men du måste ju ställa den på den här. Nej, men det kommer inte. You gotta get the full experience. Nej, men nej, vi väntar med det tills den är klar. Men den här ser ut som att den kommer, it's coming along nicely. Nej, men jag vet inte ens vad det är som händer med det här. Ska man kunna ställa ett ljus i, eller vad är tanken? Ja, ett ljus ska ju vara här. Och så ska man ställa den här på, så ska det vara lite lykta. Ja, om ni sitter hemma nu så kan ni ju följa med här och göra en egen liten clementin. Och du har fått på lite frukt nu. Men jag är som ett barn. Det är bra. Nej, men alltså, känner inte jag är avslappnad. Jo, verkligen. Men det är så här, man bara gör precis den här vill jag ska sitta där här. Och nu får jag sitta där liksom. Så blir det. Jag tänker inte alls på det om det ska vara fint eller inte. Men jag tycker det är härligt. Nu sitter den där. Jag fick rita för första gången på jättelänge för några veckor sedan. Jaha. Och då insåg jag att jag skulle varit med som ett barn. För jag liksom började planera och så blev det jättedåligt för jag blev så besviken. Oh. Jag skulle bara så här, dra lite streck och känt det lite soft typ. Ja, lite abstrakt. Har ni några rim förresten som ni tycker att, alltså någon julklapp ni har köpt som ni tycker att rimstugan ska sätta igång med åt oss? Ja. Ja, jag har ett. Kan vi ta något jätte så här invecklat ja, som slutar på typ så här... Frans serum. Oj. Oj. Men då kan... Ta den. Får jag bara fråga vad det är på umväl. Men det är så här serum som gör att fransarna typ växer snabbare. Frans! Okej, jag tror du sa franskt serum. Jag bara blir man... Fransk man oui? Vi måste ha något som slutar på typ X eller någonting. Men vad har man köpt då? Man nej, men så här... Ja... Hade inte du bara köpt en julklapp? Jo! Men vet du vad? Jag tycker vi stänger över den till er också. Ah. Att frans serum behöver vi ett rim på. Kan någon som kollar på liven komma på något jättesvårt ord som de ska rimma på? Skriv det i chatten i så fall så får de rimma på det också. Jättesvårt rim. Fransk serum är faktiskt ganska svårt. Inte, och det, nu... vi behöver ju mer info på vad det är. Ja, men det är frans för fransar. Jag sa frans. Det gjorde jag med, Tera. Men vad gör det? Det förlänger fransarna. Så du smörjer på det. Är det typ någon vitamin? Ja, man typ så här. Ja, typ. Brands. Okej, man smörjer på. Brandsläckare. Jag kan väl läsa upp något så länge då. Vad har vi på? Mina kära vänner, glöm inte nu att gå in och rösta på de här underbara gästerna vi har. Någon av dem kommer bli den bästa julvärden innan vi går härifrån idag. Så det är till er att bestämma. Vem tror ni? Jag tror... Och ingen sa sig själv direkt. Det var ändå att det tog lite tid. Jag satt och liksom flöckte lite med kameran. Ja, okej. Okay, du gjorde det lite så här slow. Så gå ner i beskrivningen. Tryck på länken som finns där och rösta på mig. Och så får vi se. Enligt vissa, men ni får tycka vad ni vill. Och så kan vi se vem som vinner det enorma priset vi har i studion. Som jag inte har förstått hur ni har fått ner hit där vi sitter. Men det är imponerande. Vi skickar över till rimstugan dit. Får vi se om vi får något frans serum rim. Det vill vi gärna ha. Rim rimmar på lim. Och det kan man ju ha till fransk... Nej, jag struntar i det där. Ja, rim inte min grej. Men något som kanske skulle kunna vara min grej som ni har gjort, det är ju julvärd.
Just som tävlingen som faktiskt Jonas pratade om precis. Och jag har tagit reda på hur det ligger till. Oh. Ja. Är ni redo att höra? Mm. jag ska prata om hur det ser ut. Åh, herregud. Ja, är ni redo? Det är ganska jämnt. Men den som leder just nu, jag kan börja med tvåan. Den som är tvåa just nu, det är Lucky Doris. Oh! Ja, det är inte dåligt. Hell yeah. Tvåa och på första plats just nu, personen som leder är Thomas. Nej! Ja! Yes! Men det är inte över än. Det är fortfarande chans att vinna. Det är bara att fortsätta rösta. Ni har ingen chans rösta. Det är fortfarande många minuter kvar, så det är bara att köra på. Då ska jag dissrim istället. Ja, så jag vinner den här julvärldstävlingen. Nej. Ja, det är sant, det är sant. Kunde man vinna tröjan där alltså, om man röstade också? Man kunde vinna tröjan, visst var det så? Ja, men precis. Så rösta på mig. Får jag? Nej, men tröjan kan du vinna om du skriver in ditt bästa minne från julen. Ja, okej. Okay. Men man kan också rösta. Men du kan också rösta och du kan prenumerera på kanalen. Du kan göra allt. Det funkar. Nu vill jag höra era rim. Kör. Ska jag köra någonting? Skjorta. Det ger man bort mycket. Eller vill du ha någonting på VR-glasögon? Du fick VR-glasögon. Då får du VR-glasögon. På VR-glasögon så har vi... När du i din ensamhet vill upptäcka en verklighet som är cool och virtuell, ta på dig glasögonen dag som kväll. Så ladda nu in en app så kanske du hamnar i Kattegatt. Wow, alltså det här är svårt att slå. Du är väldigt bra på det här. Jag tycker Kattegatt var väldigt relevant. Mm. Det är viktigt att ta sig. Kattegatt, det är ju sjöområdet mellan Danmark och, nej, Sverige och Danmark, eller Danmark och Tyskland. Okej, stryk att jag sa det där. Det är live, vad som helst kan hända. Okej, Moa. Ja, jag fick kaffemaskin. Mm. När du på morgonen vaknar är det kanske något du saknar. Mm. Ställ in en kopp och tryck på knappen. Jag kan lova dig att den ger mer energi än vatten. Wow, high five! Du är bra på det här! Ja. Och Tejp, känner du att du kan slå här? Du var ju jätteduktig. Ja, vad är det? Hon sänkte ner förväntningarna och sen bara... Ja, men exakt. Det är så hon ska göra. Jag hade ju en necessär. Precis som namnet den bär, det viktigaste i den här. Mm. Åk bort på en åktur med din bästa resekur. Detta lilla rim jag klämt, packa noggrant och bestämt. Fint! Jag gillar alla, de är så bra. Wow! Alltså jag försökte skriva ett rim, men det gick inte så bra. Det var på godispåse. Och då skrev det han skriva var seg, surt, sött och gott. Men det är ju text. Ja. Det är ju text, eller hur? Det var så långt jag kom. Det var väldigt snällt sagt. Det är ord som man lägger efter varandra. Mm. Gud, ja. Väldigt fint. Vi har fått in fler faktiskt. Mm. Mm. Vill ni höra? Mm. Den här kan bli något. Nagellack. Mm. Men vem har vi att ta den bollen? Ja. Jag kan väl ta den. Nagellack. Mm. Och sen kan ju någon annan göra ett lite bättre försök på godispåse, för att det jag gjorde var inte ens ett rim, det var bara ett ord. Ja, jag kan ta lite godis, det är gott. Okej, okay. Nice. Du kan få, jag kan komma på någonting, glasögon. Glasögon? Nej, vad tråkigt, för du hade ju precis VR-glasögon. Ska vi ta någonting annat då? Toalettstol. Toalettstol? Toalettstol. Vem ger bort en toalettstol? Jag vet inte, men det är en väldigt kreativ julklapp kan jag säga. Det låter ju jätteroligt då. Ja, men den kör jag. Nej, om du jag har den nu, den är min nu. Om du ger en toalettstol till din respektive lärare, blir spolad. Nu förstår du det. Ja, nu vet jag precis hur det låter. Tobias klagade förut innan sändning att jag inte skrattade åt hans pans han gjorde när vi var i Kroatien. Nu förstår du varför. Jag är liksom utsatt över det här. Under hela utsatt var ju lite åt dig. Du drog ju massa ordvitsar innan vi kom hit. God jul. God jul. Ni kunde i alla fall fejkskratta. Som man gör i live-tv. Kör ett helt... Jag skrattade på insidan. Nej, jag tror inte. Ja, ja, det är det som räknas. Nej, du kan föra ett riktigt skratt. Nästan. Ska vi köra ett fejkskratt? 3, 2, 1. Men helt ärligt, hur kommer det sig att ni ens är så bra på att rimma? Är det någonting ni gör med familjen under julafton? Men rim, jag tycker det är viktigt. Vissa rimmar inte hemma. Jag tycker det är hela grejen att man ska rimma. Man måste rimma. Det blir annars... roligare och alltså det tar längre tid att ge presenterna till varandra, alltså julklapparna. Mm. Ja. Så då, om man då läser jag, alltså om du ska få presenter med, då läser jag till dig innan du öppnar. Det är jätteroligt. Mm. Och apropå julklappar, vad är den sämsta julklappen ni någonsin har fått? Mm. Går
det ens är att få klurigt. En dålig julklapp. Jo, men det går. Det går absolut att få en dålig julklapp. Ja. Alltså, det är väl de här när man var lite yngre och fick mjuka paket och fick kalsonger och bockar. Och stickade tröjor. Ja. Jag fick pennor en gång, alltså såna här bläckpennor. Jag förstod inte riktigt varför jag fick det. Jag grät ju ofta på grund av att när jag var barn, jag ville ju ha någon sån här cool leksak. Jag ville ha någon, verkligen, säg att jag var kanske 1 till 10 när vi snackade om det här. Och varje år så kom mormor med en silversked. För att det var en tradition. Att alltså, man får, spara, ja. Precis, man får en ask liksom, så ska man fylla de här 21 silverskedarna. Jättedyrt och fint säkert. Och du får en servis när du har fyllt 18 och allt är färdigt. Men då som ett barn, om man ser fram emot att här är den nya Tamagotchi, inte vet jag. På min tid, jag är gammal, jag vet. Och så får man en silversked. Då grät jag. Så i smyg fick mormor alltid ge silverskedarna till mamma bakom min rygg varje jul. Så att nu har jag ju kittet. Och det är jättefint. Gråter du fortfarande nu när du får... När jag ser skedarna. Varje gång jag ska ta i lite socker i kaffet så gråter jag. Eller varje gång du äter soppa. Nej, det var ju en bra julklapp, men man var ju för dum för att inse det. Nej, men jag tycker ändå att det var en fin present. Det är ju en fin present. Ja, det är jättefin present. Ja, men jag var ju för dum för att fatta. Hörrni, jag har lite news. Det är pysselhörnan måste vara med på det här också. Thomas Sekelius, du var ju på första plats när det gäller julvärlden. Nu är du inte längre. Oh my god! Oh. Jag säger det, vad som helst kan hända live. Ni har fortfarande en chans att vinna. Jag vet inte vilken plats du är på just nu. Nej, men alltså. Nej, jag vet inte vem som leder just nu, men allt jag kan säga är att Thomas leder inte. Då får du berätta hur de gör det så att de kan vända det. Om de vill göra det. Ja, titta absolut. Det enda du behöver göra är att gå in och rösta på den som du tycker är den bästa julvärden av alla våra fantastiska gäster. Och så får vi se. Länk finns i beskrivningen, helt enkelt. Så det är bara att trycka på den. Här. Och sen trycka på den du tycker förtjänar att bli den bästa julvärden. Helt ärligt, vem tror ni vinner? Om ni inte får rösta på er själva, vem hade ni röstat på då? Nej, jag tror Thomas, helt klart. Varför? För att han har mycket, alltså, vad heter det? Inte kreativa följare, vad heter det? Karisma. Nej, men det... Trogna. Trogna följare, precis. Så det handlar bara om följare? Det handlar liksom inte om hur... Nej, jag tror på Tobias på grund av, lyssna på den rösten. Säg pepparkaka. Pepparkaka. Precis. Alltså, den rösten är så ljuv och den är så ljuvlig. Och det är... Nej, den rösten. Jag tror den vinner. Kan du säga julskum? Julskum. Ja, det är Gud, du kan få allting att låta väldigt skumt. Alltså, sensuellt. Ja, sensuellt också. Ja, men det är du är den här som borde göra trailers till filmer. Coming this summer. På norrländska. Ja, faktiskt. Kommer den här sommaren. Kanske. Jag vet inte. Det får vi säga. Den nya filmen kommer ut nu. Åh, oh, vad roligt. På VHS. Åh, filmer, jul. Jag älskar julfilmer. Die Hard. Det är julfilmer. Det är den bästa julfilmen. Alltså, det är inte en julfilm. Ja! Nej, men jag satt och såg Ensam hemma, typ. Ja, det var den bästa. Jag satt och såg The Grinch igår med min tjej. Och det var fantastiskt. Det är den bästa. Jim Carrey och... Alltså, om inte Hans Gruber faller av en skyskrapa så är det inte jul. Åh, nej, men jag älskar julfilmer. Det är min... Det är mitt favoritmoment, att bara sitta och lyssna på eller titta på filmer och bara mysa ner mig. Och något annat som jag också tycker är väldigt mysigt är faktiskt att pyssla. Som Jonas gör där borta med våra härliga gäster. Hur går det egentligen? Det går bra. Ja. Du har inte fastnat för den där. Men jag tycker den är så härligt low key på något sätt. Det är också liksom, jag försöker att tajma det med kameran så att man liksom, så där. Nu blir det kaos här. Det går så där med det. Men pysslet går bra i alla fall. Jag har bidragit med en väldigt diffus liten pepparkaka. Nu tajmar vi svårt med kameran där. Där, kamera 1, kamera 5, kamera 7. Jag vet inte, den som är läskig ut. Men mina kära kollegor in arms här går lite bättre. Du har börjat freaka ut lite nu. Det är väldigt speciellt. Men jag tycker att det är abstrakt. Kan vi lyfta upp den lite så att vi ser? Ja, absolut. Finns det möjligtvis en sax här? Oj, nu kommer det. Så det är lite mindre ätbara grejer på den nu än vad det var förut. Oj, jag håller upp den här. Ja, den är skärmig i sig. Hur tänkte du med kulan där på toppen? Det var väl... Jag kan tänka att det är en guldtomte som försöker ta sig ner. Ja, så den har fastnat. Var lite tjock. Ja. Du har gått in för det här som du sa att du är mer som ett barn du bara gör nu. Och det tycker jag är härligt. Nelly, hur går det för dig? Bra, jag är klar. Nästan. Tydligt. Hade du en plan och du exekutade? Ja. Visa upp den. Den är jättefin. Den är jättetjusig. Cute.
Man skulle vilja att de lös också, att det fanns en på-knapp som man kunde... Jag vet, men... Coca-Cola. Jättebra för allergiker som kanske har svårt för granris och sånt. Ja, ja. Absolut. Mycket bra. Det tycker jag. Och hur går det för favorittippade julvärden? Du måste ju säga att nu har du väl planerat det här, eller kom du bara på det? Ja, jag fick feeling. Mm. Så här ser det ut nu. Ja, oh, vad tjusigt. Och sen ett litet värmeljus där i. Ja. It's coming along. Underbart. Men då, alltså, vi måste bli klara här snart. Okay, så att vi får liksom rappa ihop de här nu. Nej, för vi ska faktiskt hoppa över till soffan igen och joina resten av gänget. Ja, då kasta på. Så på med den där. Ta med den och sätt den runt halsen på någon eller någonting. Så hoppar vi över i soffan och så ska vi leka lite julklappslek. Ja! Woo! Alltså. Det bara komma hit. Kom. Har du inte gjort det? Toalettstol. Mm. Det var ju roligt. Jag hann inte riktigt klart. Stor. Ja. Ja, men jag tycker det var en bra julklapp. Får man klämma ner sig? Vad har man gjort idag? Jag har försökt rimma på godis. Kläm ner det där du får plats. Vi har ju suttit här och rimmat ett tag. Oj. Så The Rim Masters är på gång. Tiara! The Rim Masters. Jag har fått information om att jag har fått ett till rim här. Ett roligt rim som en person har skickat in. Vi ska se om det har kommit fram. Det är lite dålig teckning här inne, vet ni. Och så du? Ett rim eller något att rimma på? Det är tydligen ett rim, men jag får inte fram det tyvärr här. Spännande. Teckningen är inte tillräckligt bra, så jag får inte fram det. Så vi får tyvärr... Men ska vi sätta igång med julklappsleken då? Ja, men jag tycker det. För att hur? Eller, nu fick jag fram det. Bra. Yes, är ni redo? Ja. Okej. Rim från tittare, Robert Eriksson. Robban. Jajamän. Spasi är en grym kille. Ett riktigt videosnille. Oj, oj. Vi är här och du är där. With all my heart, I wave to you my hero, Dave. Nämen, vad gulligt! Jag visste att Robban var en kanonkille. Jag hörde det på namnet. Du måste ju förklara varför du kallas för Dave igen. För att det är vissa som inte riktigt förstår det. Superkort, så jag gjorde en video där jag läste mail. Man får ju väldigt konstiga mail ibland av folk som tror att de är proffsiga men inte är det. Och då kallade de mig Dave. Det heter jag inte ens. Okay. Och då började alla kalla mig Dave som det. Du är inte ens nära dig. Nej, Jonas heter jag ju. Det är Jonas. Mm. Men hörni. Du skulle kunna vara en Dave. Paketlekar. Ja, hur många, hur det går till. Ja, hur många har jag inte kört det? Jag har aldrig kört det. Okay, men då får vi köra reglerna. Ja. Ja. Det vi kan börja med är ju faktiskt att ta fram alla grejer under bordet. Och ligger under bordet? Ja, med klapparna! Ska man lägga ifrån sig allting? Får det platsen? Jag är ledsen, smågodisrimmet kommer aldrig jag fram. Ja, men vi löser det. Det är okej, Tobias. Vi gillar det ändå. Du lägger till längre in där. Ja, du har dragit så bra rim. Nej, det är farligt. Det ligger några under den granen också där, har jag sett. Ja. Nu höll jag på att bränna paketet på. Det är flera ljus. Så. Oj. Försiktigt. Så. Nu har vi då ett gäng paket här, va? Ja. Och det här handlar ju om dels att ha tur. Mm. Och dels att vara lite clairvoyant, eller vad man ska kalla det, när man väljer. Man ska gissa vad som är i och tro, liksom, gissa att det här är något paket som passar mig. Man kommer slå en tärning. Och det kommer gå ganska snabbt här. Ja. Slår man en etta eller en sexa. Då får man ta ett paket. Och sen går tärningen vidare till nästa person och nästa. Och när alla paket har gått ut, då öppnar vi alla paket. Och det kanske är någon som har fått fem paket då, och då är det kul för den personen. Ja. Men vänta, sen, ska man hålla på och byta och grejer? Och sen när vi har öppnat paketen och vi faktiskt ser vad det är i, då kommer vi köra en 2 minuters stressrunda där alla får slå igen i turordning. Och på ettan och sexan får man ta paket. Yeah. Så, det är stress, men det är kul. Så det här är en riktigt så här omysig julafton där någon kan gå härifrån med alla paket, i princip. Ja. Får man slå igen om man får sex? Eller? Nej, du får ta ett paket. Okay. Så går allt vidare. Vem ska börja? Jag frågar dig vem som ska börja. Du kan ju börja, Jonas. Du håller ju tärningen. Ja, får jag börja? Ja, men kör. Vilken lyx. Okej, då kör jag igång. Ja. Och jag vet inte om ni kommer se där hemma vad vi slår, men ni kommer förstå på skriken. Den första är ju inte på tid, men sen kommer vi köra på tid. Så ja, nu är det bara att få ut alla. Ja. 4. Vi går hitåt då. Shit, säger jag. 3. Man ska få 3. Okay. Det här är en vägtärning som man kan aldrig slå. Okej, okay, det ska vara på något. Ja. Okej, tar jag det. Oh, macaroni. Varför var den guldiga? Var det för att den var... Det kändes som att den var fin. Den ser fancy ut. Kör, Tobias. Det kändes som att den var fin. 3. Hur länge kör man då? Tills alla paket är borta. Kom igen nu. Behåll den tärningen här, jag har en till tärning. Yes!
Nice. Du tar den största. Ja, men jag tar ögonen på den här. Så greedy. Ni kan behålla den så kör jag från den här tangen. Okej. Okay. Tre. Mycket treor. Det är jag. Mm. Väldigt bra. Kommer närmare och närmare dock. Ja. Sex. Hej! Det här är långa. Nej, det var nära. Amen. Nej, nej, nej. Jag tar bara den här nu då. Oh, nej. Det går bra för Lucky Dory. Jaha, har ni alla? Fem. Ja, vi kör. Nej, nej, nej. Jag har klart den enda. Ja, ni kör också. Vi kör samtidigt. Ja, vad är det här? Vi kör att den går snabbare då. Nej! Fyra var. Eller? Ja, men alltså, nu har inte jag slagit. Kör vi. Ja, nu ska vi dela upp det här på något sätt. Jaha. Men ja, ni har alla jätteförvirrade, jag tycker det är kul. Ska vi köra? Vänta, paus! Nu blir det en jobbig jul. Va? Ni körde där ett tag. Ja, vi har kört. Nej, har vi väntade tills det var vår tur. Ja, exakt. Ja, exakt, ja. För vi har en tärning här också. Ja, exakt. Exakt. Det var ju planen. Så vi kör halva här och så här kör vi. Och så nu kör vi därifrån och kör vidare. Ja, ni kör här. Ja. Men vi har och slå inte en sexa nu, för det har jag gjort två gånger i rad. Yes! Nej. Eller jag menar syr. Vem är det? Okej. Nej! Nära. Jag älskar att säga nära. Ja, nu kan du ta en. Den här. Jag vill också ha. Nej, jag vill inte ta. Oj. Yay! Då tar jag det här. Nu börjar det ta slut här. Ja, Tobias, vi har inte varit så snälla. Nej. Inte nej, alltså jag sitter Jonas, här och gråter. Ja. Ja! Vilket ska du ta? Ett paket kvar. Två. Eller ett. Ja, det blir ett nu. Men jag ska få det sista. Kom igen nu, Thomas! Nej, men så close. Nope. Kom igen nu, Tails. Kom igen nu då. Nej. Okej. Okej, nu kör vi på tid. Två minuter. Nej, först ska vi öppna. Ja, just det. Vi ska öppna först. Oh my god, okej. Det bästa. Tails, jag öppnar paketet. Ja, verkligen. Måste du verkligen slita upp paketet som... Åh, vad kul det är. En kartong. Oj, vad roligt att ha idag. Åh, vad kul. Åh, oh, jag älskar dem! Nej, men alltså, det här är fina! Åh! Ett litet halsband. Så fint! Åh, vilket fint! Alltså, hur ska man ens få upp? Jag får stressa upp det här! En unicorn här! Oj! Nej, men gud! Unicorn, jag vill ha unicornen! Alltså, det här är awesome! Nej, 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 nej! Var på ingen tak! Vänta! Vad var det där för någonting? Den där blir det nej, det är lågt. Det är stopp, det är stopp. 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 Det ätbara nice. Paket funkar alltid. Okay, nu ska jag hålla den lite så så den kan vara enkel att passa när jag tar den sen. Okay, ja. Alla en skott. Spicy. Det som händer nu är ju att vi kommer köra på tid. Två minuter. Och då kommer vi slå tärningen och då är det samma grej. Etta, sexa och då så byter du. Då tar man någon paket. Om man tar så till exempel, om jag slår en etta eller sexa, då kanske jag bara tar den här. Exakt. Ja. Okay. Och sen går det vidare så, tills två minuter kvar. Vår hustomte Julia kommer hålla koll på tiden. Hon kommer säga när det är slut. Så det handlar bara om att vara snabbast. Eftersom jag började sist så tycker jag att vi ska börja på den här sidan. Fråga. Ja. Måste man byta paket eller kan man bara få åt det? Nej, du får åt det. Nej, du måste inte byta. Du nej, kan hamna med alla paket. Du kan få my greedy inner self is ready. Ingen får sno de här. Okej, okay, hoppas att jag... Och du ska börja då, okay. Menar du va? Och så kör vi åt det här hållet. Vad har han ens fått? Ja, precis. Ja, men Spassi börjar förra gången. Så nu okay. Börjar här. Nu får man vara snabb. Nej! Alltså, shit, säger jag. Det här är läskigt hörni. Ja, jag vet, det är jättejobbigt. Och ingen än. Vad ska du ta? Vad ska du ta? Vad ska jag ta? Fort. Nej, men vad? Tofforna. Oh my god, they're gone. Hand them over, girl. Athena, din tur. Kom igen nu. Ta tillbaka tofflorna. Nej. Kom igen, var snabba. Vi står mer gånger. Fick jag sex? Nej, tre. Nej. Snabbare, jag vill ha mina tofflor tillbaka. Nej. Hur länge är kvar? Nej! Alltså jag kommer inte gå här med det. Det var en minut kvar! Yes! Ja, nej! Snabbt nu då, snabbare. Mina! Vilka är kvar här för panik? Ja, vad har ni? Ge mig! Etta! Nej, men gud! Jag vill ha cola! Nej, kan man slå tärningen? Okej, okay. Jag vill ha cola! Kör! Det är du väl? Jag har inte tid att sörja, det är bara att hoppa på den. Alltså, sex! Välj! Tofflorna! Nej! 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 N
Nej, jag är helt hysterisk. Nej, men. Nej, vad är det? Okej, det är fyra. Kom igen, kom igen, kom igen. Nej, tofflorna! Jag ska få tofflorna. Slå, slå, slå! Nej, slå, slå! Kolla! Jag vill ha kolla! Nej, men vad är det här? Kolla! Varför tar du så långt? Yes! Men gud! Ge mig den, va? Nej! Nej. Nu är det kört. Nu är det kört. Alltså, jag är så varm. Nej, alltså, nej, jag kommer gå. Nej, jag får inte ta någonting. Nej, gud. Det är så varmt. Det är en halv minut kvar. Jag kommer att ta tofflor. Snabba på, snabba på, snabba på! Vad ska jag ta för någonting? Jag vet inte. Hampus! Jag tar... Åh herregud, åh herregud, åh herregud. Välj något att göra! Lovisa! Lovisa! Jag har okej, jag vet inte vad jag vill ha. Skynda, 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 skynda! 10 sekunder kvar! Tofflorna! Var är de? Var är tofflorna? Tofflorna! Tofflorna! Ej, fuling! Felix vann ju tofflorna, han skrek efter dem. Försäkert, det fuskar du på julafton. Vänta, fick han sex? Nej! Mina tofflor! Åh, jag måste ge dig en kram. Nej, men nu fick jag dåligt samvete. Det var så nära, det var så nära. Jag älskar dem! Nu är inte jag glad längre, det var jättejobbigt. Aldrig! Jag behåller det. Jag måste säga så här. Jag är glad att jag fick någonting, men det var ingen som ville ha min hatt. Jag ville ha den. Okej, tack. Då känner jag att den är värd någonting i alla fall. Den är jättefin. Fick du två grejer? Jag fick två grejer. Just det, ingen märkte ju hans fina hatt. Nej, men det är ja, men jag tänkte smart. Jag tänkte så här att om jag sätter på mig halsbandet, då tror de att det redan är mitt. Oh, jag satt ju öppet så här. Så det var ingen. Den här är jättecool. Ja, ja. Jag är jättecool. Åh, herregud. Det var inte kul alltså. Det var någon som gick tomhänt. Alla fick något. Alla fick något. Nej, jag fick ingenting. Nej. Nej. Det där var ett genuint skratt. Och det togs ifrån mig. Ja. Thomas! Ja, hörrni, en timme går ju väldigt, väldigt snabbt. Och nu är det snart över. Men innan vi säger hej då och god jul. Så måste vi också säga såklart att först och främst så har vi fortfarande vår tävling med Jersin som just du kan vinna. Och det enda man behöver är att subscriba. Ja. Och sen skriva sitt bästa julminne i kommentarerna. Precis. Och sen kommer man bli kontaktad om man vinner. Och det här kan man göra även efter showen är slut. Ja. Så man kan fortfarande skriva. Där hänger den, den är jättefin. Och alla har signat den som är här. Och sen Athena, så måste vi få reda på hur det har gått i herregud. Ja, det här ska bli riktigt spännande faktiskt. Och få ta reda på vem det är som har vunnit. Mm. Och jag behöver faktiskt veta vem det är som har vunnit. Och det är... För jag har inte fått reda på det än. Nej, men jag tror att vår jultomte kanske vet. Det kommer ett kuvert. Ja, tomte! Oh! Thank you, thank you, thank you. Jag tror fortfarande på min teori om hans röst. Att det är det som tar hem det. Okej. Okay. Det här kommer bli väldigt fint. Då behöver vi en... Prosit! Det var en del av showen. Nu ringer det någon här. Nej men gud! Vänta. De säger något i kontrollrummet. Ja. Vi hör inte av ett trumvirvel. Vad sa du? Har det blivit något fel? Det var inget. Proffsig produktion! Ja, väldigt proffsig produktion här. Okej, okay, nej men nu sätter vi igång här. Vem? Och vinnaren är... Vinnaren är... Kom igen då! Vinnaren är... Vem är vinnaren? Vinnaren är... Vem är vinnaren? Det är den stora frågan. Men gud! Vem är måste den du säga. Är vinnaren? Antiklimax. Står inte där. Lucky Dory! Hey! Wow. Upp till paketet, upp till paketet! Just det! Åh, nej! Mäktigt, ära, det är som är ära. Men grattis, hur känns det? Åh, tack! Åh, vadå, ska jag öppna det här nu? Ja! Ja! Okej. Okej. Jag tror det är någonting läskigt där i. Okej, jag kör hårt. Jag hjälper dig här. Jag tror så. Vi måste lyfta den. Jaha. Okej, är du redo? Nej. Tre, så bara. Två, ett. Wow! Men gud vad nice. Jag behövde inte den där. En årsförbrukning av Coca-Cola. Nej, men tack så jättemycket. Och på
andra plats kommer faktiskt Thomas och Nelly. På delad? Ja, på delad. Oh, grattis! Bra jobbat! Ni kan få lite av mig. Jag bjuder. Hur känns det? Årsförbrukning? Ja, det känns så nice. Men alltså, kommer jag kunna dricka upp allt det här? Du måste dela med dig! Ja! Dela med dig! Sharing is caring! Tack, alla mina trogna följare för att de har röstat på mig, för att jag var så bra julvärd. Ja. Du tackar dig själv alltså. Nej, men mina följare, jag säger ju det. De är ju bäst. Okej. Okay. Okej. Okay. Skjut av dem! Yeah! Kom igen, skruva dem! Kom igen! Yay! Tack så mycket för att ni kollade hörni på den här live-julshowen. Vi älskar er. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Ja, hey! Underbara! Puss och kram! Ses! Hejdå! Oh my god! Var är tofflorna? Kram! Kram till alla! Kram! Ja, bra jobbat hörni! God jul! God jul! Jag har precis att säga. Jag har på dig. Nej. Woo! Måste använda glasögon. Får man äta upp pepparkakshuset nu?